Den här stopptiden ska ses som en del i propagandakriget mellan Sverige och Norge. En liten historia som syftar till att höja moralen än mer hos de svenska åkarna. Här har vi Sixten Jernberg i Oslo 1960 och ingen norrman har en chans att hänga med. Och så fyker Sixten Jernberg förbi och har snack om driv. Det var det vi flyktet. Sixten Jernberg gick i mål som en suverän, säger herre. Och Sixten Jernberg stack av med ett fjärrsynapparat och en aldrig så liten pokal på köpet. Skägget tillhör Thomas Wassberg. Det ska bli VM i Oslo 1982. Svensken är osäker både på form och motivation. Det är inte lika roligt just nu för inte. Det blir mindre och mindre inspirerande att åka. Du har antytt vid något tillfälle att det kanske är dags att lägga av. Ja, det blir det nog någon gång. Det gör det. Jag har sagt att jag ska åka den här vintern, sen får jag se. Men det lutar väl åt att jag fortsätter åka, men om jag vill satsa så mycket som jag gjort hittills, det är svårt att säga. Nu är det 5 milen och det handlar om Thomas Wassberg, säcken, den buttre, som vaknat till liv. Tävlingen blev en triumf för styrka och uthållighet, självklart. Men lika mycket en seger för rutin och en iskall taktik. Thomas struntade i konkurrenternas hårda utgångsfart. Var ett tag vid 5 kilometer 40 sekunder efter, men 45 kilometer senare var han före alla andra och världsmästare. Lennartfors, Värmland, Åsarna, Jämtland, Thomas Wassberg, Sverige. Han är världsmästare! Där! Grattis Thomas! Underbart! Underbart! Men det var inte slut med de svenska gulden i skid-VM 82 i Oslo. Vi fick vara med om en överraskning också. Bra tecken! Ja, det var här han laddade Eriksson. Ut därifrån Bajamajan kommer Thomas Eriksson. Från Domnarvet i Borlänge med smeknamnet Olja. Kom igen Thomas! På 3 milen strider han främst mot norrmannen Eriksson. Här kommer Thomas, 100 meter kvar, 50 meter kvar. Han kommer att bli världsmästare. Han blir det där! Sveriges tredje världsmästare på 30 kilometer skidåkning sedan start 1954. Och efteråt, ja då får han svara ännu en gång på frågan. Varför kallas han för Olja? Nu ska det avslöjas, Thomas Oljan Eriksson. Jo, men du kan väl berätta den sen. Ja, gör det då. Ja, det är väl en lång historia. Det är väl från när jag vann juniormästerskapen när jag kom hem till Borlänge och han precis duscha och sen kom alla fotografer. Då hade jag väl kamma mitt hår lite som en rockkung eller vad ska jag säga.